3206 eller i 2a, 3142. Trianglarna är likformiga, västern x och sidan y. Om de är likformiga, det betyder att den här och den där är lika samt den här och den där är lika. Så har vi redan x är lika med 110 grader. Om de är likformiga den förhållande mellan den dessa är lika som förhållande mellan dessa sidor. Så 20 vidare med 15. Om vi ska multiplicera båda med 6. har vi i lika med eh, 20 kan vi. Faktorreserven 4 gånger 5. Och sen har vi 6 kan vi faktorisera 3 gånger 2. 15 är 5 gånger 3. Så ser ni att 5 kan man eh, stryka och 3 också. Så har vi y är lika med 8. Vill ni inte göra den så ni måste ni multiplicera 20 med 6 dividera med 15. Det går bra också. Eh, ja och den här ska vara centimeter, som vi står här.